Sverigelottans högvinstdragning. Vinster för ända upp till 12,5 miljoner kronor har dagens vinnare chans att komma hem. Och jag tror att hon är lite nervös och spänd, hon som står här och hoppas på högvinsten. Och det är Karin Olsson från Havdhem. Välkommen Karin. Och Havdhem, det ligger... På Gotland. På Gotland. Södra Gotland. Det har man på en gång. Du är jättevälkommen hit. Tack. Du har garanterat minst 50 000 kronor i kontanter. Mm. Det visste du? Ja, det vet jag. Ja. Det kan bli ända upp till 7,5 miljoner kronor om du har riktigt tur här idag. Oj då. Men vi börjar med att titta om du får med dig någonting mer härifrån. Mm. För du kan vinna bilar och båtar, hus och sånt som du har hus till. Mm. Resor och mycket, mycket mer för ända upp till 5 miljoner kronor. Låter bra. Ja. Låter bra. Ska vi kolla på en gång? Ja. Se om du vinner någonting på de här vinstgrupperna. Varsågod, tryck på knappen så ser vi på skärmen om det blir någonting. Kommer en siffra börja rulla och det stannar på en tvåa. Grattis Karin. Tack. Två vinstgrupper och en till. Vilken väljer du? Ja. Eller vilka? Resor och fritid och bil och båt. Okej. Okay. Ska vi köra igång och se vad du vinner på de här kategorierna? På resor och fritid. 100 000 kronor. Åh, oh, tack. Går vi vidare på bil och båt. Och stanna på 150 000 kronor. Oj då, det var inte dåligt. Det var inte dåligt. Nej. Vinster för 250 000 kronor har du redan vunnit. Tack så mycket. Och då har du fortfarande kontanterna kvar. Oj då. Men vi lugnar oss en liten stund med det. Mm. För nu har det blivit dags för alla er där hemma som inte har vunnit något på era Sverigelotter att få en extra vinstchans, för då blir det dags för Sverigespelet. Nu kan du vinna hela 25 000 kronor i kontanter och dessutom en resa till Blekinge och spa weekend med frukost, lunch och middag i Ronneby för två personer. För att kunna vinna så ska du ha två stycken 100 000 kronors belopp eller två stycken 500 kronors belopp på din Sverigelott. Har du det så ringer du in på 099 230 23 så kan det bli just du som vinner både resan till Ronneby och 25 000 kronor i kontanter. Ni har 5 minuter på er att ringa och 1 krona och 62 öre per samtal går till Radiohjälpen. Ja Karin, nu börjar det närma sig kontanterna. Aha, Brukar du vinna på lotterier? Nej, små vinster. Små vinster? Ja. Och vad skulle du vilja göra nu då? Nu har du ju vunnit så mycket redan, så du har ju råd att resa och du har råd att köpa en båt om du skulle vilja det. Ja, visst. Men det blir väl fler år. Men kontanterna, vad skulle du vilja göra? Ja, jag vet inte. Ingenting? Nej, jag är inte bestämt. Spara, lägga på hög? Nej, det tror jag inte. Man ska leva. Ja. Vad har du köpt lotten? Den har jag köpt i en affär i Havdhem som säljer för idrottsföreningen. Ja. Ska jag inte plåga dig längre? Vi kör igång med kontanterna. Mm. Varsågod och tryck på knappen. Ja. Nu ska vi se. Och lycka till vill jag önska dig. Ja, tack. Då börjar jag snurra här. Det fick jag vara rätt stora belopp till den början. Oh ja. Nu har du 4 olika. Det ska bli 2 olika här. Ja, 2 miljoner har du där. Ja. Och du har 2 på 50 000 också. 2 på 50 000 och 2 på 2 miljoner. Om det ska avgöras på nästa så blir det ändå 2 miljoner eller 50 000. Ska vi köra igång igen och se vad som är. 50 000 kronor blev det. Grattis Karin. Tack. Karin Olsson från Havdhem på Gotland har alltså skrapat ihop vinster för 300 000 kronor här ikväll. Har ni Sverigelotter så stöder ni inte bara Sveriges föreningsliv. Ni har också chansen att vinna storkovan här på Sverigelotter. Så håll utkik efter de 3 kronsymbolerna på din Sverigelott så kanske det blir just du som kommer hit och spelar om högvinsten nästa vecka. Ni har fortfarande en liten stund på er att ringa in på Sverigespelet. Och vinnaren presenteras om en liten stund på text-tv sida 598. Lycka till!